Det var en gången som vi som var elak och hungrig. Zombien hade ett öga. Han hade inga vänner. En dag så var zombien jättehungrig, så han gick till skogen och sen såg zombien en annan zombie. Så zombien som var hungrig och den andra zombien. Sen gick han hem. Hans hus var trasig och full. När han gick hem så låg han sig i sängen. Och så när han vaknade så blev han en människa. Och när han gick ut så var det många människor som... Sen frågade om du vill bli min kompis. Sen sa han, jag vill bli din vän. Det var en gång en man som heter Ronaldo. Han var fotbollsspelare och han spelade i Real Madrid. Hans familj var rik. En dag skulle han möta Barcelona. Barcelona Ronaldo var spänd för matchen. När det var match så var bollarna borta. En tjuv kom in i natten och tog alla bollar och åkte till Paris. Paris Ronaldo ringde polisen. Polisen hittade inte tjuven. Han var i Paris. Ronaldo var ledsen för bollarna var borta. Ronaldo var ledsen för bollarna var borta och det blev ingen match. Så det blev inte någon match tills polisen hade hittat bollarna. Så de fick låna från banken. Det var en gång en prinsessa. Hon har gul hår och blå ögon. En fin slott bor hon i. Hennes mamma och pappa är döda. Så hon har låtsas pappa och mamma. Så de bestämde att hon skulle gifta sig med prins Erik. Men det ville inte prinsessa Victoria. Men det ville Erik. Prins Erik ville gifta sig. Victoria tog lite av papper. Papper. Och lagde ner så hennes slott brann. Sen kom prins Kalle. Han har gul hår och blå ögon. En fin häst. Kom, säger prins Kalle. Okej, säger prins Victoria. Sen går de och gifter sig. Och sen bor de i samma slott. En stor och fin slott som har vakter och servis. Av havin, sugandrull.